den där blicken. Alltså när man fångar den. Titta. Titta. Kolla här. Kolla här. Nej, nu fick jag slut på utrymme i mobilen. Så. Det vore ju nice med lite fredagssnacks nu, men det här med egen tid är väl någonting som typ inte finns längre. För mig är egen tid när jag duschar. Då har alltid Marcus en och då vet jag att han har ansvar. Då brukar jag ta en lång dusch typ.